lämnade inte av i det här stället, men jag fick precis veta att jag har 81% completion i Alfheim. Så jag är snart klar med Alfheim. Jag behöver bara hundarna. Meeting the lady of the forge really brought back some memories. I thought it was only in my homeland you'd see such things. Mermaids who forge weapons. Aye. I remember very fondly a lake nymph called Nimue. Very talented with a sword. Mumia. I meant that literally. Shame on you. She made the best swords in all the Isles and had big dreams about what she'd do with them one day. I wonder what became of her. Jag har ingen aning. I felt that one, brother. In blind så att man inte ser någonting annat. Det ser ut som att jag har tagit allt i det här stället. Och den hans blev tagen. För den ser inte ut som att den har varit aktiv ens en gång. It's been nagging me ever since we found these two, but I have a theory now. Perhaps our lovable resistance leader introduced Ghoul onto Alfheim a century ago. More gifts for the Dark Elves? That makes sense. Gillar att de inte ens går slut nu. So, Rayer taught the Dark Elves how to train Gulon to pull a sled? More likely he showed them how they could be trained to pull a plough. He is the god of the harvest, after all. Seems they found new uses for the pups after Freya left and their fields went fallow. I guess sledding around is easier than flying during a sandstorm. Jag vet exakt vad den är. Men nu behöver jag en till där uppe. I mean, you can yell at me if you want. Believe it. What would that accomplish? It makes you feel better. You didn't trust me enough to talk to your worries. That's a wound not easily mended. Är den uppblåst? Men nu behöver jag komma till nästa problem där jag behöver hitta hur jag kan förstöra alla tre på en och samma gång. Jag tror faktiskt att det är här då. Japp. Då är jag klar med den delen. Ja, det är den matchen också. En Horn of Blood med. Men får se. Jag har 2 undiscovered. Ja, det blir kul att lista ut vad de där 2 undiscovered är. Där har vi tagit alla. Ja, Odins Ravens är klar.
Så det kan omöjligt vara. So, brothers, how did you manage to kill Garm anyway? We killed him a few times, actually, but it didn't take. And I figured maybe the way to stop a soulless beast was to give it a soul. So I gave it the one I had on me. I beg your pardon? Fenrir, remember the light Father saw? The accidental magic I did when Fenrir died? That was part of Fenrir's soul going into my knife. Once I figured that out, I just put Fenrir into Garm. Clever one, lad! A gigantic hell beast with the soul of a loyal pup. What a brilliant! Alltså, jag gillar Fenrir. Jag bara älskar Fenrir. En första gången jag såg honom, jag älskar honom. Bara älskar honom. Där då. Det är inte där då. Men vänta, de är bara kolla en sak. Jag var väl precis där. Vänta, ser du mig att jag kunde bara exploderat den. Jag gjorde det på ett annat sätt. Jag gjorde det där på ett annat sätt. Det finns en eldbehållare där uppe. We pretended not to recognize each other. At least I think he was pretending. The point is, it looked like Odin didn't know anything about Durlin helping us find Tyr. Alltså Odin har inte gjort någonting så dumt utan man tror jag väl. Father, I finish denna. what you were saying about the oracle of your homeland. She had visions of the god of war causing Olympus to fall. Yes. She assumed that to mean Ares, so she aided me against him. Brother, wait. Do you notice that? A gravestone. No doubt a berserker awaits. Berserker gravestone. Come under the cruel, dagger the cold, and bitter the price. Tre stycken. Right side! I'm tired of you! That's a pretty nice axe. Get up, brother! I think I'll take it. Sister så ilsk. Så det är en trippelboss. En trippel. En trippel. Jag var inte beredd på 3 personer i en. Come under the cruel, dagger the cold, and bitter the price. What's your right? Say, that's a pretty nice axe. This is a fine. Alltså du håller på hela tiden. 100% no mercy. No mercy. Come under the cruel, dagger the cold, and bitter the prideful. Brother, get up!
Alltså alla kan möra med vilken attack som helst. Jag vet. Men tror du de har gett mig det än? Nope. De har inte gett mig bättre gear and armor än. Det högsta är väl bara level 8. Level 9. Armor. Jag är bara hälften av vägen där. Vad är det där då? Ja just det, den kom ut. Ymir, did you know Garm? How was he locked up to begin with? Ah, Hell's Feral Sentinel. Believe it or not, Midgard was once bigger. Until Gar, then just a wee pup, got peckish. He ate Midgard? Only a few mountain ranges. And the 5th season that comes after winter but before spring. And a word for the feeling when you get so hungry, you stop being hungry. You're messing with me. I would never. Okej. Jag vill hitta de 2 undiscovered. Jag tar alla Berserker Gravestones i slutet för de är för tuffa. Can you finish what you were saying about the oracle of your homeland? Angel. She had visions of the god of war causing Olympus to fall. Yes. She assumed that to mean Ares, so she aided me against him. She did not foresee that I would kill him and take his office. In the end, I proved her vision of doom correct. So the oracle herself brought about the very future she hoped to avoid. I suppose we're in fine company at that. Vart är det här? Jag behöver hitta ett ställe där det är lite... Hitta något ställe där det är lite... Hur stort är... Det kan så 2 lore. Temple Light har ett par saker också. The Strund. Men The Barrens behöver hitta saker i. Kan det vara i den platsen? I saw Durlin again too. After we forged the spear, Odin appeared. He had Durlin with him, threatening him, as if he knew I would know him. But if Odin knew all along, then while we were pretending not to know each other, he was pretending not to see through us. Man, he really is a good liar. Det ska vara 2 undiscovered i den här platsen. There's something I'm not sure I quite understand. In the Ragnarök prophecy Odin knows, all the realms get destroyed, including Asgard. In the version Groa kept secret, Asgard still falls. Wouldn't Odin have tried to prevent it either way? What difference did her life really make? Another time. We must focus. Det har varit här innan också. Vad är det som är... So, Ymir, how did they capture Garm in the first place? That was Tyr's doing. He lured the beast somewhere safe and kept it distracted by lending his own arm to be gently chewed. Once the chains were on and the gate to Helheim was opened, Garm bit Tyr's arm clean off in retribution. But Tyr's not missing an arm. Well, it grew back, eventually. He is a very resourceful god, after all.
Var är den grejen? Vad är de här två grejerna? Jag ser att det är två undiscovered här någonstans. Om vi kollar den här platsen igen. Jag ska inte gå för den här, men jag ska kolla runt här. Allting gjort av sten. Allting är gjort av sten där. Jag ser ingenting speciellt. Är det här en väg ner? Ja. Jag kan gå ner och kolla. Jag stör mig lite på att jag inte hittar de här två grejerna. Men det ska ju vara en... Kan du gå ner? Det var väl i den här. Ja, lår. Ja, det här är väl vägen framåt. Den här platsen minns jag faktiskt. Jag skulle ta den andra vägen om den var mycket långsammare. Hide igen. Jag vill fortsätta hitåt för att jag vill inte lite för den här vägen mer. Men då... Ja, man går ner här lite. Oh, what? My face is itchy. I think my beard's coming in. Is it? Yeah, my jawline. See? It's growing. Is it? That's not just dirt. It's not dirt. Ja. Jag försöker hitta den här, men jag ser inte den. Jag ser inte någonting av det igen. Alltså den är väldigt lång ner i grottan. Då.
antagligen. Ja, den här börjar missa också. Father, what was Spartan training like? Unforgiving. Is that why you didn't train me like one? Did you not think I could handle it? I did not think you should have had to. Thanks. Den här grottan är stor. Men för tydligen stor. Extremt stora. Jag har inte hittat låren än. Tendon react. Det påminner mig om denna gången. Han har ryckt i väggen. Men det är då här han åkte upp. Amir, not sure how to ask this. There's stories Odin told me, like how he lost his eye, where the details are different from stories you've told me. And I trust you, of course, but they don't seem like things he'd have a reason to lie about either. One thing to remember about liars, lad. They lie. They do it on principle. No issue too big or too small. They lie about anything they can get away with and some things that they can't, just to demonstrate their power over reality. We must always bear that in mind. Jag hittar inte den någonstans. Jag hittar inte den någonstans där. Vad menar de med att den var där inne? Det är min fråga. Det står att det är 0 och en lår. Amir, when I was in Asgard, I saw Odin do something to some new Einherjar. They seemed kind of mindless until he cast a spell that restored their identity. Aye, that was his habit, even when they were confined to Valhalla. I think letting them remember themselves was another small way of cheating death any way he could. Though I wouldn't be surprised if with that small gift of autonomy, he also embeds an undying personal loyalty to himself. Det är bara lite taskigt. Var är den då? Kan man en... Jag är väl inte galen. Så... Shit, död mat.
på dem i kropp då. Man får de minnas vilka de var. Kolla här så mycket jag kan. De där bort, de besätter väldigt fort. Okej. Kunde de varit här uppe? Har vi djur nu här nere? Jag är glad över att han stoppar mig. A virtue or a threat? Depends on the reader. Jag är glad att den stoppar mig. Jag är glad att den stoppade mig. Den stoppade mig så att jag kunde hitta den. Han har ju ryggen mot mig. Så det borde varit att det bara kastar den på honom. Nu går jag bara tillbaka direkt. Jag missar den där. Legit. Men då har det kommit någonting basically. På de här minuterna. Nu behöver jag inte gå in i grottor längre. I alla fall. A little while ago, you mentioned Odin's Raven. What's to stop him from using them to pop into existence and kidnap anybody he wants? Consent. The only way to travel by Odin's ravens is by your own choice. Oh, it's not so bad then. No. Så jag minns inte vad det var här. Jag har 2 undiscovered.
Vad kan det vara? I've been considering your question about whether Groa's deception made a difference. I think of it this way. When it comes to subverting prophecy, knowledge is power. Without the full picture and context, the finer details can lead you to tragically incorrect interpretations. Not now. Mimir, I know this sounds weird, but can you tell me again what happens when someone dies? Every living thing has a soul, and every soul has 4 parts. Form, mind, direction, and luck. Direction steers the souls of giants, dwarves, elves, and animals toward the Lake of Souls in Alfheim, where all the parts may be absorbed back into Alfheim's great light. Jag vet inte vad. Now, if I recall, we were discussing how manipulating the details of a prophecy can wreak havoc on the believers. Back in my homeland, I was privy to the operations of a certain coven of heath witches who were keen on destabilizing the government. Enough. We will continue later. Som jag sa. As I say. As I recall, I was about to relate the story of the heath witches who overthrew a government using only deceptive prophecies. They picked an influential thane, an otherwise loyal man, and fed him a story of his own ascension to king. They dressed it up in enough details they knew would come to pass, so when they did, the thane took it as confirmation. Next thing you know, he's helping matters along. He murders his king, sleeping under his own roof. Hold. We will finish later. Vad är det? Jag tror jag är galen. Snart. Back to my story. A thane of my homeland, manipulated by prophecy, welcomes his king as a guest and murders him in his sleep. Let this wait. Stay alert. Mimir, you said souls come in 4 parts. Does that mean you can lose some of your soul, but not all of it? Aye. Form, mind, direction, and luck. Lose any one of them and the entire being suffers. Still, sometimes luck alone is enough. Just ask your father. My success does not come from luck. Ah, the refrain of the eternally lucky. Ja. Vart är det ni? Back to my story. A thane of my homeland, manipulated by prophecy, welcomes his king as a guest and murders him in his sleep. Murders many he once called friends, too, thinking them fated to oppose him. Then, for a finishing touch, the witches revisit this usurper. With just a few details structured ever so misleadingly, they convinced the fool he was invulnerable to all threats. Physical or magical. Aye, aye, but 'twas not so for him. All turned into a rather magnificent bloodbath as they go. The thane ends up without his head and a name so cursed none dare speak it. All fashioned into a subtly deceptive prophecy. You really gotta write these stories down one day, Mimir. Well, I try. Jaw tends to get sore. Thanks, lad.
Jag får komma tillbaka och leta själv. Jag kommer tillbaka när jag hittat det.
Okej. To his hammer. Jag har gjort lite research och båda är onsidiga. Like running to steal or casting Jag kan inte spell få or dem something? No, förrän jag gjort. just a weird. Jag tror jag behöver ta ner Asgård innan jag kan ta ner den där delen. För jag börjar nu gå ner hit in i The Canyons, vilket har bara en lore. Och det finns en karta här också som jag vill hitta. Som jag senare kan gå och hitta den andra saken som finns i den. Innan kan man gå in hur långt in som helst. Ja, fine. En uppgradering för amuletten. Okej, det verkar som att jag inte kan komma längre. Här, där är kvar. Vultures Gold. Det är där. Och så är det en location. Och det är i skelettet i munnarna på... Come here. Wouldn't you prefer to face forward rather than backward? We already tried. There were issues with viscera. Viscera. There was a brief bit where I thought I might get used to it. He did not. Stor. Där används kom från ingenstans. Han kom lika fort som han försvann. Lika fort som han försvann. Look over there. Another of Garm's round tables. Vad? Lassa. Lifa. Lassa. Lifa. This is a... Okej. Around town. De är överlevlade. We're gonna close it, right? Kan du snälla gå dit och göra det då? Lassa. Lifa. Lassa. Lifa. Lassa. Lifa.
Alltså de blir spöken när de blir spöken när de dör. One more round tear over there. Okej, han skulle ju bara rushat. Läsa, rifa. Läsa, rifa. Läsa, rifa. I felt that one, brother. Läsa, rifa. Almost got it. Läsa, rifa. Läsa, rifa. Jag glömde bort att det var en time limit. Challenge. Läsa, rifa. Left flank! Han kommer ändå försvinna om bara några sekunder. Come on, Kratos, off your back! Vann jag eller... Det är frågan. Vann jag eller förlorade jag? Det ser ut som att jag vann. Let's go! Sista sekunden och jag vann. Vänta, låt mig kolla här. Hell Terrors. Vad var det? Det var en Hell Terror. Jag kan teleportera dit. Då. Okej. Brother, you don't like riddles, eh? No. Oh, you just haven't heard any good ones. Here, I'm tall when I'm young, short when I'm old. What A happens? candle. Yeah. Heard that one before? No. Oh. Well, did you like it? No. Vart är det jag skulle då? Eller så är det att det där är fel plats. Jag ska gå till. Och så behöver det inte gå ner. Låt mig kolla på kartan lite. Jag säger att jag ska kunna gå hit. Där ser ut som en väg. Jag ser absolut ingen väg där nere. Brother, somewhere out there there's a riddle you'd enjoy, and I'm going to find it. Do not. Once spoken, instantly broken. What am I? Silence. Correct! I was not answering the riddle. Ah.
Ja, just det. Bada bing. Man markerar en sak som man ska till, så kan man enklare hitta vägen dit. Säger hitåt. Seriöst hitåt. Vänta. I think I need new socks. What has happened? They're wet. They will dry. You know, I just knew you were gonna say that. Then why did you ask? I'm really not sure. They will dry. Yeah, I'm sure they will. Undrar vart där grejen ska vara. Vänta. Jag visste det. Brother! The wee bastard's about to explode! Skogskistan. So you just refuse to pick a favourite poem? That's uncharacteristically indecisive of you. I have a favorite poem already. One from my homeland. Okej. Jag har Northern Chest och en Undiscovered. Odins fågel kan det inte vara. Come on, brother. Let's have it. You mentioned you had a favourite poem from your homeland. What was it about? A cunning general. A war over forbidden love. I believe I've heard of this one. Did it involve a horse that was not as it appeared? Yes. But that is not what happened. Oh, it's based on truth then. And you were there. Yes. I prefer the poem. Jaha, det är därför. Det finns Mystical Gateway. Precis där. Vad är den tredje då? Ja, vi glömde inte fråga. Och så bara gå fram till den och bara
öppnat. Lönnäpplen. Karta. Här får jag någonting undiscovered. Och så lure i den här platsen. Jag har lure någonstans här inne. Above the door, there's a light crystal. Länge som var det där. Det är frågan om vi stannar hur länge som var detta. Jag vet inte om jag har missat något eller inte. Var i då djupet. Vart är hjulet? Saker som behåller den in på plats. Kanske det var bara en skrivel. Kanske det var bara skrivel att jag bara slog den och kastade den. Och så har jag kunnat accessa den här. Decorators might. Ja, det borde vara en portal på andra sidan tycker jag. Det borde vara en på andra sidan. Bara för att där är hur långt som helst.
Det ser ut som att jag kan komma förbi där. Jag ska ju kunna komma. Hit. Move stick horizontal. Move stick. Och nu borde det vara klart. Men nu behöver jag bara gå på andra sidan liksom. Jag glömde bort den biten. Jag glömde helt bort det. Den faktorn av hela grejen. Move stick. Så ja, vad är detta? Rune Enraged Release. Nu är det lore. Det vill jag hitta. Så jag följer ju den här gula markören. Så att jag... Vänta, va? Så jag ska gå in hit. In hit. In hit. De försökte att stoppa oss hela den rundan. Rundturen. Jag hade inte varit där. Ja. Det är mycket jag missat antagligen. Jag tror jag varit där uppe innan och så har det inte varit något. Det är väl ingen lore där uppe. Men det finns en kista där. Den kanske replenisher. Det måste vara en portal här uppe. Vad måste vara en portal?
här platsen är hur stor som helst. Jo, jag hittade den. Limitless. Limitless what? Power? Growth? Ambition? A bit vague, isn't it? Den säger att jag ska hit. Kanske det är att den här har blivit replacement. Jag vet inte hur jag ska kunna komma dit. Låt mig kolla lite på kartan. Jag har ju allt där. Jag tänkte nog avsluta den här. Men tycker ni har kollat och hejdå.